rapporterar vi om en händelse som är pågående i södra Sverige. Det handlar om ett misstänkt föremål som finns utanför Landskrona, närmare bestämt på en innergård i Asmundstorp. Polisen har larmats om en väska som ska stå på en innergård intill flera flerfamiljshus. Och polisen har inte kunnat utesluta att den här väskan ska kunna innehålla något explosivt föremål, som man har tillkallat bombgruppen som i detta nu är på väg till platsen. På den här väskan så ska det finnas flera politiska symboler. Polisen bekräftar för Kvällsposten att det rör sig om hakkors. Och som sagt, bombgruppen är på väg men har ännu inte kommit fram. Enligt Sydsvenskan så ska den här väskan stå på en innergård vid Stationsvägen i Asmundstorp som är omgärdad av flera flerfamiljshus. Och polisens presstalesperson Kim Hild säger att man har spärrat av och även evakuerat de omkringliggande husen. Det här uppgav polisen vid 15-tiden för Kvällsposten. Alltså ett misstänkt föremål. Det rör sig om en väska som står på en innergård i Asmundstorp som ligger utanför Landskrona. Polisens bombgrupp har kallats till plats och är på väg i detta nu. Polisen larmade strax efter klockan ett om den här väskan som ska ha flera politiska symboler på sig. Polisen bekräftar att det bland annat rör sig om hakkors på den här väskan, och man kan alltså inte utesluta att det rör sig om något explosivt, så man har kallat till sig polisens bombgrupp som är på väg till Asmundstorp. Man har spärrat av ett större område, man har även evakuerat boende i flera av de intilliggande flerfamiljshusen vid den här innergården där det här misstänkta föremålet finns.